Tack så mycket. Jättekul att vara här och prata om det som jag tycker är mest spännande av alla frågor egentligen som jag är inblandad i. Vi hörde här från både Göran och från Katrin att frågan om klimatpolitik och klimatfrågan är viktig och svår. Ja, viktig håller jag ju definitivt med om. Svår är jag kanske inte riktigt lika övertygad om att den är. Runar och jag pratade lite om det där i början. Och det är tveklöst så att det krävs en stor samhällsomvandling för att vi ska kunna bli klimatneutrala. Jag skulle vilja säga att problemet är inte att den samhällsomvandlingen är historiskt stor. De samhällsomvandlingar som vi har tidigare gått igenom, typ industrialiseringen och nu digitaliseringen, tror jag mer fundamentalt ändrar hur vårt samhälle fungerar än vad en omställning till klimatneutralitet gör. Det som är skillnaden, det är ju att medan det analoga samhället fasar ut sig själv så gör inte det fossila det, åtminstone i tillräckligt snabb takt. Så det krävs politiska beslut för att den här omställningen ska komma till stånd. Och det är utmaningen och svårigheten. Inte att det egentligen är så väldigt svårt att göra det. Så det här är ju forskning som jag har hållit på med nu i 15 år ungefär. Och jag är ju makroekonom i grunden, som väl de flesta vet. Men jag har insett att makroekonomi är en väsentlig ingrediens i diskussionen om vad vi ska göra åt klimatförändringarna. En sak som jag gör att jag tycker att det är så roligt att hålla på med den här frågan, att jag får samarbeta med naturvetare. Jag har väl alltid varit lite av en sån naturvetar-wannabe, men jag blev aldrig någon. Men jag får åtminstone samarbeta med dem, och det är gott nog för mig. Vi har ju en lång tradition av naturvetenskaplig klimatforskning i Sverige. Säkert vet ni att Svante Arrhenius i slutet på 1800-talet var den som först kvantifierade konsekvensen av att släppa ut koldioxid för klimatet. Han var ju inte först på området. Den som kanske allra först insåg att det måste finnas en växthuseffekt som påverkar klimatet, det var nog den här fysik- och matematikikonen Fourier som föddes på 1700-talet och i början på 1800-talet räknade ut hur långt det är till solen. Och han då kunde då också räkna ut eller mäta att det borde inte vara så varmt på jorden som det faktiskt är. Och hans hypotes då var att det finns en växthuseffekt, och det kanske var den allra första insikten. Så Arrhenius var den första klimatkvantifieraren, kan man säga. Vad som händer om vi fortsätter att släppa ut koldioxid, eller börjar, för det hade vi inte riktigt börjat då med slutet på 1800-talet, i alla fall inte i någon stor utsträckning. En annan intressant aspekt på det är att vi hade inte bara den första svenska kanske klimatforskaren, utan också den första klimatskeptikern. Knut Ångström, som satt i fysikkommittén i början på 1800-talet, han menade att det här med att koldioxid påverkar klimatet, det är bullshit. Jag vet inte, han kanske inte använde just det uttrycket, men det var i alla fall innebörden. Och hans tanke var då att atmosfären är redan mättad på växthusgaser och koldioxid, så att stoppar man in lite mer så påverkar inte det där. Och det där argumentet kan man fortfarande faktiskt se på sociala medier, trots att det då för 100 år sedan visades vara falskt. Och logiken där är helt enkelt att med mer växthusgaserna och koldioxid i synnerhet då, fungerar ungefär som ett täcke runt jorden, som innebär då att värmestrålningen från jordytan inte kan fritt flöda ut i universum, utan värmen måste ta sig upp på ett annat sätt, ungefär som genom ett täcke, tills den når ytan. Och med mer koldioxid så blir det här täcket tjockare, och därmed blir det varmare under. Och det är inte så himla mycket konstigare än så egentligen. Så jag tycker att det är viktigt att ha den här naturvetenskapliga grunden i bakgrunden när vi diskuterar klimatpolitik. Och jag brukar tänka att det finns kanske tre viktiga poänger att göra från den forskningen. Klimatfrågans A, B, C. Och den första A då i den här analysen, det är att koldioxid som vi släpper ut
betydande delar av det stannar väldigt länge i atmosfären. Och det betyder i praktiken att så länge som vi fortsätter att släppa ut koldioxid så kommer klimatet att kontinuerligt förändras och bli varmare. Och slutsatsen av det är förstås att ja, vi måste förr eller senare bli klimatneutrala när det gäller koldioxid. Det går inte annars. Annars så fortsätter klimatet bara kontinuerligt att förändras. Så är klimatvetenskapens A då enligt mig. B är att det mesta pekar på att klimatförändringarna mätta som den globala medeltemperaturen är ungefär proportionella mot hur mycket vi har hunnit släppa ut vid en viss tidpunkt och hur mycket vi har hunnit släppa ut då när vi blir koldioxidneutrala, det avgör vilken temperatur vi har nått då. Och det är här som är grunden till det som ni säkert har talat om, koldioxidbudgetar, att man kan beräkna då att vi bör inte släppa ut globalt över tid fram tills vi blir koldioxidneutrala mer än en viss mängd koldioxid om vi ska hålla oss under en viss temperatur. Så det är B. Och nu med det nuvarande utsläppsflödet på ungefär 40 miljarder ton per år, alltså ökar den globala medeltemperaturen med sig 0,2 grader per decennium ungefär, plus minus en tiondel. Det där plus minus för mig in på nästa, klimatpolitiken C då, och det är att det är betydande osäkerheter kring de här sakerna. Det finns en stor osäkerhet om hur känsligt klimatet är för utsläpp. IPCC säger att vad är det mellan mänsklig påverkan ligger någonstans mellan 0,8 och 1,5 grader hittills. Och i det där finns en betydande osäkerhet som kommer från effekten av att vi släpper ut partiklar och aerosoler. Och sannolikt så kyler det av jorden, men osäkerhetsintervallet är väldigt stort, mellan 0 och 0,8 grader i dagsläget ungefär. Och skulle det vara 0,8 grader och vi slutar släppa ut de här partiklarna, då blir det snabbt väldigt mycket varmare. Och en del talar för att bättre luftkvalitet i Europa är en av anledningarna till att det har blivit varmare i Europa på senare tid, snabbare än i resten av världen. Osäkerheten är minst lika stor när det gäller konsekvenserna av klimatförändringar för mänsklig välfärd. Det finns ju olika typer av sätt att försöka skaffa sig en uppfattning om hur stora konsekvenserna är för mänsklig välfärd. Och ett sätt som vi brukar kalla bottom-up, det är att liksom titta på olika typer av kända mekanismer. Typ vad är effekten av stormar, översvämningar och jordbrukseffekter, hälsoeffekter. Och sen försöka på en hög upplösning beskriva hur olika framtida klimatscenarier slår på mänsklig välfärd genom de här mekanismerna. Det där är inte gjort på någon på global nivå med någon större seriositet. Men det är gjort på EU-nivå. Och där kommer man fram till att ja, det är nog inte jättestora konsekvenser med de här åtminstone kända mekanismerna. Också för scenarier upp till kanske 3 graders global uppvärmning. Men problemet med de här analyserna är ju förstås att vi kan inte veta att vi mäter allt. Vi pratade om flyktingströmmar och annat som vi inte vet. Och det skulle kunna hända saker som vi inte känner till. Så att det som vi vet av den här typen av studier, det pekar inte på några jättestora konsekvenser. Men vi har anledning att anta att vi inte fångar allt. Den andra typen av studier, den använder sig av mer ekonometriska metoder. Och där är spridningen av resultat extremt stor.
Det finns en välpublicerad studie i Nature som då pekar på ganska stora effekter globalt. Men samtidigt att Sverige skulle bli 5 gånger rikare på grund av klimatförändringarna. Och det balanseras av att BNP i stort sett försvinner i andra länder. Och den typen av studier finns. Det finns andra studier som pekar i andra riktningar. Så att osäkerheten kring konsekvenserna av klimatförändringar skulle jag säga är extremt stor. De bästa gissningarna pekar kanske inte på några jättestora konsekvenser. Men jag skulle säga att de bästa gissningarna är helt enkelt inte policyrelevanta. Jag har också forskat en del på hur man ska hantera situationer där det är stor osäkerhet. Och man liksom inte har möjlighet att sätta siffror på den här osäkerheten. I en sån situation skulle jag då säga att det traditionella sättet för ekonomer att räkna, cost-benefit-analys, att man specificerar vilka potentiella utfall det finns och så sätter man sannolikheter vid dem och så beräknar man då den förväntade kostnaden och så där kan man räkna ut vad man ska göra, till exempel vilken klimatpolitik man ska införa. Den typen av analys ger jag faktiskt inte särskilt mycket för. Det är alldeles för osäkert för att det här ska fungera. Så vad ska man göra då i en sån här situation? Ja, ett svar är vänta och se. Det är ofta det bästa. Men som hörs på det uttrycket vänta och se, så bygger ju den strategin på att man ska se, vänta och se. Att genom att vänta får vi mer kunskap om det som vi är osäkra på. Och det är ju, så är det ju ofta. Men inte i det här fallet. Jag skulle säga att ingenting pekar på att den här osäkerheten som vi har i närtid, säg inom något decennium eller två, kommer att försvinna. Osäkerheten på det naturvetenskapliga området har egentligen inte ändrats under åtminstone den tid som IPCC har funnit. De här osäkerhetsintervallen om klimatets känslighet är ungefär lika stora. Man lär sig förstås, men det visar sig att det är svårare än vad man trodde, så att osäkerheten består trots att man lär sig. När det gäller de här ekonomiska konsekvenserna så är det uppenbart att det är extremt svårt. Vilken anpassningsförmåga finns i länder som nu är fattiga om 100 år, i slutet på det här århundradet? Har de tillgång till air condition? Kan de anpassa jordbruket och så vidare? Ja, det är saker som vi inte kan sätta sannolikheter på. Men vi kommer inte att lära oss om det i närtid heller. Om vi väntar så kommer vi inte att se. Samtidigt som den här klimatpolitikens, eller klimatvetenskapens A och B som jag sa tidigare, att innebär att vänta är kostsamt, så kommer vi att fortsätta ackumulera. Så att det är ingen bra idé. Vad ska man då göra? Ja, ibland är såna här problem vad man brukar kalla elaka. Det vill säga, man vet inte vad man ska göra, men man vet att gör man fel så går det åt helvete. Det skulle kunna vara så ifall det är så att den enda sättet att då minska den här risken för att det går riktigt illa är att vidta åtgärder som är extremt kostsamma. Nedväxt, avskaffa demokratin och så vidare. Om vi gör sådana saker och det skulle visa sig efteråt att vi inte hade behövt det, då kommer vi ångra oss väldigt mycket. Jag menar att det här problemet är inte elakt. Det finns en vettig lösning och som fungerar ungefär som en försäkring. Vi vet inte om vi behöver den. Vi vet inte om vi kommer att behöva använda den i någon mening. Men vi vet att det skulle kunna visa sig vara väldigt vettigt att ha gjort den. Och den försäkringslösningen är en ordnad omställning till global klimatneutralitet på 25-30 år. Och jag skulle säga att i princip all seriös makroekonomisk forskning visar att det där går att göra till små, om ens några, kostnader. Och med kostnader här menar jag liksom förlorad tillväxt och sådär. Det behöver inte ske. Det krävs ökade investeringar, det är sant. De kalkyler som görs av Internationella energimyndigheten till exempel pekar på att globalt så behöver vi öka investeringskvoten i världsekonomin med i genomsnitt fram till 2050, om vi ska vara klimatneutrala då, med en procentenhet ungefär.
Och vi pikar runt 2030 med 2 procentenheters högre investeringskvot. Alltså 2 procentandelar av vår inkomst mer än vi investerar idag måste vi investera. Och det där är ju framförallt då i grön energiinfrastruktur. Är det mycket? Ja, det är klart om man liksom räknar i dollar så är det mycket eller i kronor. Men det är heller inte historiskt mycket. Vi behöver gå tillbaka till ungefär den investeringskvoten som vi hade under genomsnittet mellan 1970 och 2000. Och det är klart att det fordrar politik, det fordrar politiska beslut för att det här ska kunna ske. Men det är inte oöverstigligt, det är inte historiskt stort. Så det går tveklöst att göra. Det krävs liksom finanspolitiskt utrymme. Det kommer att få konsekvenser för penningpolitiken. Räntan, den neutrala räntan, kommer att gå upp med kanske en killgissning, en procentenhet. Men det är väl inte så illa. Det kan nog vara ganska bra för centralbanken att man får en lite högre neutral ränta. Så det där går att göra. Vad behövs då? Ja, det första som man kan säga vi är säkra på behövs, det är åtgärder som begränsar användningen av fossila bränslen och över tid fasar ut dem. Det är att min och många andras ekonomiska forskning visar att subventioner till gröna alternativ räcker inte. De gröna alternativen är helt enkelt inte perfekta substitut till de fossila. Så att subventioner till de gröna alternativen i isolering verkar, så vitt vi kan veta, leda till att vi använder mer grön energi utan att det konkurrerar ut det fossila. Så det räcker inte. Vi behöver sätta gränser för användningen. Ekonomer har ju traditionellt sett förordat då koldioxidskatter. Men i en teoretisk modell så funkar det precis lika bra. Det är helt ekvivalent med att införa utsläppshandel, cap and trade. Alltså att man bestämmer i ett ransoneringssystem hur mycket utsläpp som kan ske. Och de här ransoneringskupongerna kan man sedan handla med varandra. I teorin så är det där ekvivalent. Men jag skulle säga att utsläppshandel är av flera anledningar ett betydligt bättre instrument att använda i praktiken. En av fördelarna är pedagogisk. Jag vet inte om någon av er har försökt att förklara poängen med en koldioxidskatt för icke-ekonomer. För då säger man ju att ja, om man släpper ut koldioxid så skapar det externaliteter som innebär skador på andra människor runt omkring i världen och över lång tid. Och då ska man räkna ut då hur stora de här skadorna är, så ska man summera dem över hela världen och så ska man summera dem över all framtid. Och så ska det där vägas ihop och då kan man internalisera det här genom att införa en koldioxidskatt. Det där resonemanget då tappar man ju i princip alla, åtminstone politiker och förmodligen de flesta andra. Om man istället säger, naturvetarna har visat att, och det går tillbaka till de här naturvetenskapen A, B och C, att vi måste hålla oss inom en viss koldioxidbudget. Då sätter vi upp ett system som begränsar användningen till att vara inom den här budgeten. Och sen får marknaden hantera vem som ska få tillgång till det här. Det är mycket enklare att förklara pedagogiskt. Och det är också, skulle jag säga, betydligt lättare för politiken att kommitta sig till en utfasning över lång tid om man väljer det. Att istället att kommitta sig till en betingad bana för koldioxidskatten som hela tiden ändras som utbud och efterfrågan förändras och göra det här över en 30-årsperiod, det tror jag inte helt enkelt inte går. Men att införa ett utsläppshandelssystem som successivt fasar ut tilldelningen av utsläppsrätter, det har ju visat sig att det går. Det är precis det som vi har gjort i EU. Och det är ganska fantastiskt. Och som ni säkert känner till så var utgångspunkten för min utredning förra året det här Fit for 55-paketet. Som då tar sin startpunkt i det faktum att man nu för det första snabbar på
utfasningen när det gäller tilldelning av nya utsläppsrätter i det gamla utsläppshandelssystemet, EU ETS1. Och sen inför man från 2027 ett utsläppshandelssystem som täcker i princip resten av alla koldioxidutsläpp. Metan och sånt från jordbruk är inte med, för det får man behandla på ett annat sätt. Men mer, i stort sett alla koldioxidutsläpp finns de med inom ett utsläppshandelssystem. Där har man bestämt hur snabbt utfasningen ska gå. Och man har lagt fast de utfasningsreglerna fram till 2030. Och nu pågår ju diskussioner om vad som ska hända därefter. Men om man säger att, låt oss säga att vi antar att man inte minskar ambitionsgraden, utan man fortsätter fasa ut i den takten som man nu har bestämt ska gälla fram till 2030. Då är det slut på utsläppsrätter, tilldelningen 2039 i det gamla systemet och 2042 i det nya. Och det fina med sådana här utsläppshandelssystem, det är att man vet hur mycket utsläpp det blir. Det blir vare sig mer eller mindre än antalet utsläppsrätter som tilldelas. Och en av sakerna jag gjorde i utredningen, som är märkligt att ingen har gjort tidigare, det är att räkna ut hur mycket utsläpp blir det då fram till 29 respektive 42. Ja, det blir i storleksordningen 35 miljarder ton i EU som helhet. Vad betyder det då? Ja, det är knappt ett års globala utsläpp som vi kommer att tillåta oss i EU att genomföra över all framtid. Det blir i storleksordningen 75 ton per medborgare, vilket om alla skulle göra samma sak skulle innebära då 8 miljarder gånger 75 ton, det är 600 miljarder ton. Det är nära den, och det här allting räknat från 2020, det är nära den utsläppsbudget som IPCC har beräknat för 1,5 grader och mindre än hälften för den för 2 grader. Så att EU gör nu vad som krävs för att begränsa koldioxidutsläppen, givet att inte de här reglerna kastas över bord. Och det är ju en fantastisk framgång. Det visar att det går. Det var inte så jädra svårt. Även om vi får förstås tacka en del framgångsrika svenska, bland annat EU-parlamentariker, som har lyckats genomföra det här. Man fick liksom kompromissa och ge lite fria utsläppsrätter till stora utsläppare i början. Men det är ju smällan man får ta. Det var det värt. Det är helt övertygad om. Så att jag skulle säga att nu ser vi att det går att införa det här. Det som krävs för att fasa ut det fossila. Nu är det så att det bär ju för svensk politik, om vi kommer in på svensk politik, så är det ju inte så att vi nu kan då luta oss tillbaka och säga att allt är fixat, nu kan vi ägna oss åt annat. Så vi kan inte gå hem från den här konferensen än i varje fall. Och då är det två saker som jag tänker på som är viktiga. Det ena är ju att EU har bestämt också att de här utsläppsminskningarna, och då tänker jag inte bara på koldioxid utan också metan och upptag av kol i skog och mark, de har man bestämt en ansvarsfördelning kring, där Sverige och rika medlemsstater i vår närhet får ta ett större ansvar för det här. Så vi behöver göra mer, vilket i slutändan då betyder till exempel att det är orimligt att tänka sig att bensinpriset och dieselpriset skulle vara på samma nivå i Sverige som säger i Bulgarien, som har ett mycket mindre ansvar för de här sakerna. Så vi behöver, och det fokuserade jag ju, var ett av mitt fokusområde i min utredning. Vi behöver göra saker i Sverige. Och när det gäller koldioxid så är ju min tanke där att det enklaste och smidigaste sättet att göra det på, att begränsa utsläppen av koldioxid i Sverige, det är att kopiera det här utsläppshandelssystemet, det nya utsläppshandelssystemet som kommer från 2027, som kommer att täcka i Europa då uppvärmning och transporter. I Sverige är det egentligen bara transporter. Vi använder ju inte fossila bränslen för uppvärmning. Kopiera det systemet, men införa lite tidigare. Och när det nya kommer så kommer de att liksom vara som hand i handske ovanpå varann. Så att bränslebolagen får helt enkelt skicka en utsläppsrätt till Bryssel och en till Stockholm eller var det nu hamnar. Och det där skulle vara enkelt, garantera måluppfyllelse och ha också andra fördelar. En av fördelarna skulle vara att enligt EUs regler så måste koldioxidskatt också tas ut på inblandat biobränsle.
Det behöver man inte göra med såna här utsläppsrätter. Utan inför man ett sånt här utsläppsrättssystem, då kommer det att skapa ekonomiska incitament att blanda in biobränsle lagom mycket, givet att det finns god tillgång på biobränsle till rimligt pris. Och den typen av ekonomisk reduktionsplikt, marknadsbaserad reduktionsplikt, tycker jag vore jättebra. Det är mycket bättre än att man centralt bestämmer kvoter. Så det är en av fördelarna med mina förslag. Sen behöver vi också ta itu med att skapa incitament för bönder att vara klimatsmarta. Vi behöver skapa ekonomiska incitament för markägare att tänka på hur mycket kol som lagras in i deras marker. Idag så finns inga sådana incitament. Och inlagringen av kol i skog och mark är ändå nästan lika stor som våra utsläpp. Så det är klart att skulle man ge markägare betalt för den klimatnytta de skapar, då skulle mängden kol som lagras in definitivt öka. Och jag skulle säga att de beting som kommer från EU när det gäller ökad inlagring i Sverige, det behövs inte särskilt starka ekonomiska incitament för att det där ska komma till stånd. Och det skulle gynna markägarna. Man skulle kunna få ordentligt betalt för inlagring. Möjligen skulle det kunna skapa lite kortsiktiga problem för de som köper virke och så vidare. Men det är också, som jag sa tidigare, smällan man får ta. Det är definitivt överkomliga problem. Så det är en begränsningssidan då. Och så, där kan vi som sagt vara ganska säkra på att på EU-nivå så kommer det att fossila fasas ut. Det är liksom ingen, givet att inte det blir en total revolution när det gäller klimatpolitiken i EU, vilket jag tror är väldigt liten risk faktiskt, så kommer det inte att vara möjligt att producera stål baserat på att man släpper ut fossil koldioxid. Kommer inte vara möjligt att producera cement. Kommer inte vara möjligt att flyga utan att ta hand om den koldioxid som måste genomföras. Kommer inte att vara möjligt att flyga med fossilbaserade flygplan och så vidare, bränslen och så vidare. Så att den här utfasningen kommer att ske. Men samhällsomvandling ändå på den här omfattningen. Är det jag som? Ja, nu kom det igen. Har aldrig skett utan att samhällets institutioner är med och fattar beslut om vilken inriktning som ska ske. Vilken inriktning man ska ha. Och där skulle jag säga att det behövs nog ett nytänk när det gäller samhällsplaneringen. Och det nytänket har att göra med att jag tror att den här samhällsomvandlingen som vi står inför liksom kräver en politiskt bestämd inriktning. Och tidigare, jag tycker att man ser att samhällsplaneringen har utvecklats i en riktning där man säger att samhällets och institutionernas och myndigheternas ansvar är att se till att vissa regler inte bryts mot, att vissa intressen inte så att säga åsidosätts, när det kan vara, om det kan vara miljö, arbetsskydd eller vad som helst. Men så att säga riktningen bestämmer marknaden. Och jag tror inte att den samhällsplaneringsmodellen är särskilt adekvat i det här fallet. Jag tror att om vi fortsätter att ligga kvar i en sån samhällsplanering så kommer vi att halka efter och ha en betydligt sämre konkurrenskraft när vi har kommit ur den gröna omställningen. Det skulle inte behöva. Så jag tror att i mycket större utsträckning så måste samhället, staten, bestämma i vilken riktning vi ska gå. Ska Sverige vara en stålexporterande nation i framtiden? Ska vi vara ett föregångsland när det gäller till exempel elektrifiering av tunga transporter? Och sen helt enkelt uppdra åt myndigheter att bidra till det här och inte bara ha som ansvar att se till att inte vissa regler åsidosätts. Och mycket handlar ju förstås om energiinfrastruktur. Om inte staten tar de här besluten så riskerar vi att hamna i en situation där heller inga investeringar kommer på plats. Så att det är lite grann av hönan och ägget här. Ett koordineringsproblem mellan näringsliv och stat som då fordrar en långsiktigt åtagande.
Och det ser jag för lite av idag. På tung industri är det uppenbart, jag antar att vi kommer att diskutera det mer här idag. Elektrifiering av tunga transporter är lite grann samma sak. När jag pratar med Scania och Volvo så säger de att de skulle gärna vilja se att Sverige blir ett föregångsland när det gäller elektrifierade tunga transporter. Vi har lastbilarna, vi kan pröjsa för laddstationer, men vi måste veta att det finns effekt där vi behöver bygga laddstationer. Och då funkar det inte att ha ett kösystem där man inte vet vem som står i kön och man har ingen aning om när det kommer att bli beslut när det gäller effekttilldelning. Så kan vi inte ha det, då funkar det inte. Så det är inte pengar, det är inte teknologi, utan det är samhällsplanering som brister. Och det här behöver vi ta itu med. Vindkraften är också ett sånt exempel där det är uppenbart att det är inte rimligt att det sägs nej till så många vindkraftsutbyggnader som nu sker. Och det har ju också att göra med en bristfällig samhällsorganisation där de som då har möjlighet att säga nej, egentligen inte kommuner, egentligen inte har några incitament att säga ja. Och det är ju förstås en uppenbar princip att de som har som beslutsrätt i en fråga också måste ha rimliga ekonomiska incitament. Så är det inte idag. Och det skulle vara lätt att ändra, men det har hittills inte skett. Jag är väldigt optimistisk måste jag säga när det gäller klimatfrågan. Jag tror att vi kommer att hantera den. Vi kommer att fasa ut det fossila i EU. Jag ser positiva saker händer i både Kina, USA och Indien. Men jag är lite mer skeptisk till huruvida vi kommer att komma ur den här gröna omställningen med huvudet upp och fötterna ner i Sverige. Vi skulle kunna bli tjäna på det här. Vi skulle kunna stärka vår konkurrenskraft i den gröna omställningen. Men då behöver vi ta itu med ett antal samhällsplaneringsproblem. Och jag tror att Sverige kan bättre. Och jag hoppas att det inte behövs en ordentlig kris innan de här goda sidorna kommer fram som ibland har skett tidigare. Tack! Stort tack John. Så att du inledde med att säga att det här inte är särskilt svårt. Men jag vet inte om du riktigt förklarade varför det inte är särskilt svårt. Du förklarade varför du är optimist. Men varför är den här omställningen mindre svår än du jämförde med digitaliseringen eller industrialiseringen? Nej, därför att om vi tittar på Sverige så är det ganska konkret. Va? Vi behöver se till att det finns tillräckligt med grön el för att vi ska kunna ha gröna transporter. Vi måste ta hand om koldioxiden om vi ska fortsätta producera cement. Det vet vi hur vi ska göra. Den tekniken för att producera fossilfritt stål, det är ingen rocket science. Vi vet ju hur det där fungerar. Så att när det gäller teknik, när det gäller ekonomi, så skulle jag säga att det är inte det som är problemet, utan det är liksom en koordinering av politiska beslut som är kruxet. Och det kanske inte är så lätt alltid att få ordning på det. Men det är inte det här att det liksom är en enorm omställning av våra samhällen som krävs. Det är inte det. Det är heller inte så, det visar vår forskning tydligt, att den tanke som man ibland hör, nämligen att ekonomisk tillväxt kräver mer energi, kräver mer olja, kräver mer materialanvändning. Den uppfattningen hör man ofta. Den är falsk. Det är inte så det ser ut. Men vi måste ha... Varför är det inte så det ser ut? Nej, om man tittar på i världen så har ju de rika ländernas energianvändning ökar inte. Fossilanvändningen minskar. Materialanvändningen minskar också. Mm. Och det beror inte, som en del tror, på att vi har skeppat över en tung industri till Kina. För det kan man också se. Så har det inte... Under en lång tid så har det där mönstret blivit brutet. Och det är ingen järnlag helt enkelt. För att om det hade varit en järnlag eller det funnits den typen av konflikt, då hade det här på riktigt varit en svår omställning. Men eftersom den inte finns och eftersom tekniken finns, så är det här lättare än många andra omställningar vi gjort. Och det är klart att det går kanske att klara
liksom omställningen till klimatneutralitet genom nedväxt och så vidare. Mm. Men det är inte nödvändigt. Och jag skulle säga, hur ska man i sådana fall få till det? Skulle det vara så att det krävdes, då skulle jag vara extremt pessimistisk. Ja. Sen i frågan utsläppshandel mot koldioxidskatt, som är en diskussion, där är du ju väldigt tydlig vad du tycker är bra. Men om vi ska säga någonting om argumentet för koldioxidskatten jämfört med utsläppshandeln, så är det till exempel att priset där i en situation av stor osäkerhet i alla fall är fast, så att säga. Eller det är satt. Medan i en utsläppshandelssystem så vet vi hur mycket som kommer släppas ut, men vi vet inte vad det kommer att kosta. Och i en situation av stor osäkerhet så skulle det kunna vara någonting negativt, eller? Ja, det kan man säga, men det är ju inte så att liksom oljepriset är särskilt konstant heller, så att man har nog varit ganska van vid att liksom energipriser fluktuerar. Och jag tror att det är viktigare då det här liksom att har man ett utsläppshandelssystem med en bortre nollpunkt som är trovärdig, det är det som styr. Jag menar, bilindustrin, när de till slut insåg att vi kommer inte att kunna sälja fossilbilar i Sverige eller Europa i framtiden, då ställer man om. Va? Så att den här långsiktiga trovärdigheten är väldigt viktig. Och det är sant att den sker i viss mån till konsekvens att det blir möjligen mer fluktuerande priser. Men jag vet inte, jag tycker man överdriver det där lite grann. För det första så är det inte så att en koldioxidskatt, att man skulle kunna tänka sig att den är konstant över en lång tid, va? Eller följer en viss given bana. Det kommer inte att funka, utan vi behöver justera den i sådana fall längs vägen. Så den där osäkerheten finns ändå. Och för det andra så är det så att händer det liksom tillfälliga saker som nu har gjort senast med Putin och så vidare, då kanske man får liksom släppa på lite med lite mer utsläppsrätter ett tag. Och det är också sånt som man kan ta, va? Om det skulle behövas. Så att distinktionen mellan dem, att det ena ger ett konstant fast pris, det andra ger en konstant volym, den distinktionen är kanske lite överdriven lite i praktiken. Och slutligen, innan vi ska ta några frågor till publiken och sen så går över i en paneldiskussion här, men du uttrycker ändå oro för Sveriges förmåga att hantera den här omställningen i slutet, och du säger att vi hade kunnat komma ut som vinnare, men du tror inte det. Vill du säga någonting mer om det? Ja, det är för starkt att säga att jag inte tror, men jag ser att vi behöver göra ett antal saker. Vi behöver få liksom en långsiktig plan för energiförsörjning, för infrastruktur och så vidare, och en långsiktigt åtagande om att ja, men den här typen av industri tror vi på, det här är det vi vill satsa på, vi vill och då får man, jag säger inte att det är nödvändigtvis att man efter att ha funderat lite grann kommer fram till att det är fossilfritt stål vi ska satsa på. Men beslutet måste tas ganska snart om staten vill vara med på det här eller inte. Och jag tror väl ändå att vi kanske kommer att kunna hantera det här. Men det håller inte då med att vi har mycket liksom, mindre av långsiktig planering, trögare, mer oförutsägbara beslutsprocesser än vad våra grannar har. Då kommer vi att halka efter. Mm. Det handlar inte så mycket om klimatet, utan det handlar om svensk konkurrenskraft. Så att jag hoppas ju på en ny syn i politiken där man inte säger att det där med klimatet, det får Remina hålla på med. Det här måste vara Svantesson och Kristersson och de som säger att ja, men det här är viktigt för Sveriges långsiktiga konkurrenskraft. Mm. Klimatet ordnar sig nog, men det här behöver vi ta itu med. Ja. Tack, John Hassle. Det var tydligt. Stanna kvar här. Du ska också få svara på faktafrågor. Om ni tar upp era menti.com igen, så har vi en fråga här. En liter diesel kostade den 23 augusti 17 kronor och 9 öre. Hur stor andel av dieselpriset var koldioxidskatt och energiskatt? Var det 25%? Var det 35% eller var det 45%? Vad säger professorn? Ja, men säg att det kostar att producera en 10-11 kronor, så är det 6-7 kvar eller någonting sånt där. Hur många procent är det? Jag räknar mer med sån alfa, beta och gamma än med siffror. Han undviker att svara på frågan. på ett väldigt avancerat sätt. Ska vi se vad som är korrekt? Ja?
28% var koldioxidskatt och energiskatt. Förvånad? Jag hade nog gissat 35, ja. Ja. Mm. Nästa fråga. Förra veckan infördes en skrotningspremie om 10 000 kronor för äldre bilar med förbränningsmotor. Har du någon sån? Ja, men den är skrotningsdags på den. Det är skrotningsdags, vad bra. Jag har en elbil också. Men då är du intresserad av det här. Vad av följande krävs för att John ska få premien när han skrotar sin äldre bil med förbränningsmotor? Att han köper eller leasar en ny begagnad elbil. Att han köper en elcykel eller kollektivtrafikskort. Eller att han skaffar sig medlemskap i bilpool. Och där verkar alla vara... alla springer. Ser väldigt spännande ut där. Jag har ju redan en elbil. Får jag köpa en till då? Eller är det så att... Ja, det är någon som kan det här. Ni kan ge råd till John i pausen i så fall, om det är någon som kan det här. Nästa fråga. Det är korrekt. Plastpåseskatten som infördes 2020 ska avskaffas i november 2024. Hur stor är skatten per plastbärkasse? Är den 6 kronor, är den 3 kronor eller är den 1 krona? Professor? Visst kostar det väl 7 kronor i handeln. Och då är det nog 6 kronor då. Mm. Får vi se svaret då? Det är 3 kronor. Aha, aha. 3 kronor. De lägger på mycket där på ICA alltså. Exakt, exakt. Det är också något vi kan prata om. Inflationseffekter, du var inne på det lite grann av klimatomställningen.